Just nu så pågår en förundersökning där vi har genomfört teknisk undersökning på platsen. Vi hade bland annat specialhundar, spermahundar, som söker efter den typen av spår. Vi har säkrat viss teknisk bevisning som är vägskickad för analys. Den här utsatta flickan har genomgått de undersökningar som man genomgår vid den här typen av brott när man är målsägande. Hur mår hon? Det som jag har fått är att vad det gäller hennes fysiska skador så är de lindriga. De beskrivs som lindriga. I övrigt så kommenterar jag inte hennes skick. Händelsen rubriceras som grov våldtäkt. Vad är det som gör att det får den beteckningen? Så det är den brottsrubricering som är gjord utifrån den information som vi hittills har fått in i ärendet. Vi har inte lyckats fastställa händelseförloppet än eller hur många personer som ska ha befunnit sig på platsen. Så att vi jobbar vidare. Är det mer än en person? Så sägs det än så länge, ja. Det. Du har ju träffat liknande våldtäkter i Malmö de senaste åren. Vad kan du säga om de som har kopplats ihop med den här i lördags? Så vi har ju två andra förundersökningar som pågår. Och de visar inte att de här hör ihop, att det finns ett samband mellan de här tre eller mellan någon av dem, av de tre. Och sen är jag hoppfull i de här två första, att de utredningarna går framåt. Vad säger polisen till Malmöborna nu? Det har varit olika uttalanden och jag vet att ni har backat från något. Kan du reda ut vad det är som gäller? Ja, det blev ett, jag pratade med den medarbetaren som vars uttalande har spridits i många medier och sociala medier. Så han hade inte för avsikt att det skulle tolkas som en avrådan. Så att där vill jag gärna förtydliga att vi avråder inte människor från att röra sig ensamma ute i Malmö. Tvärtom är det viktigt att man beter sig som vanligt. Att röra sig i samhället så som man brukar göra. Och sen att man lämnar information till oss och inte själv bedömer det kanske inte är viktigt för polisen. Utan låt oss avgöra det. Vi är intresserade av all information.